Vi är här. Vi är fortsatt här. Vi är när allt är över. Dagarna lyssnar och vardagen är tillbaka. Vi är när landet öppnar igen. Och själv om du inte skulle tänka på oss nu, så är vi här för dig. Vi är här. Hjärtligt välkommen tillbaka. Vi är här. Vi väntar på dig. Vi är här och vi väntar på dig. Vi är här. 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 Och vi väntar på dig. Vi är här för dere och nu väntar vi på att det ska komma på besök igen. Vi är här. Vi väntar på dig. Vi är här. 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 Vi är här. Hej, vi är här och vi väntar på dere. Vi är här. Vi är här. Vi är här. Vi är här. Och vi väntar på dig. Hej, vi är här och vi väntar på dig. Vi är här. Vi väntar på dig. Vi är här. Vi är här. Vi är här och vi väntar på dig. Vi är här. Vi väntar på dig.